Jag heter Elina Valdén och jag är 24 år gammal, kommer från Karlskrona. Jag hittade detta på ett Start Impossible Camp i Jönköping, var jag då testade på olika idrotter. Och sen fann jag kärleken till handbollen där. Och innan det spelade jag lite hockey, men fann ett stort intresse för handbollen. För jag var handbollsspelare innan, när jag var gående. Det är en tuff sport och man får tacklas och det är mycket närkamper och det går fort. Det är kul. Idrotten har betytt väldigt mycket. Jag fick tillbaka min livsgnista att äntligen få komma ut och träffa andra i liknande situationer. Och bara få träna och se alla möjligheter som finns. Det är väldigt fin gemenskap. Och just det att oavsett om man är barn eller vuxen eller olika åldrar och kön. Så är alla lika mycket värda och vi peppar varandra till tusen. För er som inte har testat handboll så rekommenderar jag att prova det. För att det är en riktigt rolig sport. Tuffa närkontakter och närkamper överlag och ni kommer älska det.